Barn i Sverige blir allt sämre på att läsa och skriva. I sjätte klass har var åttonde elev inte godkända skrivkunskaper i svenska. I dagens samhälle så måste man ju kunna läsa och skriva. Allting är ju egentligen baserat på det. Det är ju mycket saker som distraherar barnen idag och det finns mycket mer som lockar. Och det är inte viktigt att man läser mycket, men man ska läsa ofta. Tekniken är bra om man använder den på rätt sätt. De sitter för länge med surfplattor och spelar och de glömmer bort det viktigaste. Jag måste tjata och tjata och tjata på att de måste läsa, annars får de inga jobb. För att få fler barn att läsa och skriva har Berättarministeriet tagit fram Läs upp. En app som låser surfplattan för barn så att barnen måste läsa böcker för att låsa upp. Berättarministeriet använder Läs upp i sina skolprogram. Du kan ladda ner appen gratis till din Android-surfplatta på Google Play. Barn som kan läsa och skriva har fler vägar in i samhället.